Nu ska det handla om Rickard Söderberg som är superhjälte i Kärlekens tjänst, som är en riksteaterturné nu vill locka fram den inre hjälten i var och en av oss. Ah, hej! Det är jag som är Gay Tenor! Fortsätt. Nej, men det här funkar inte. Ja, men okej, jag gör det. Men ge mig en Carola Fläkt så... Så här. Att vara superhjälte, det handlar inte om kläderna vi har på oss. Det handlar om vad vi har i hjärtat. Så är det. Och ingen kunde ha sagt det bättre än Rickard Söderberg. Varmt välkommen hit. Tack till dig. Det är jättehärligt att ha dig här. Du, Gaytenor också, alias, ditt alias. Ja. Premiär med den här turnén som går över hela landet. Vi ska till 40 städer. Med början? Början i Tumba den 25. 25, okej. Okay. Du har ett par veckor, någon vecka på det i alla fall. Ja. Och sen runt i hela Sverige. Ja. Men det här är ingen ny, alltså Gaytenoren och den här kärleksbudskapet, det är ingenting nytt för dig. Det är ju min frälsning. Detta är min religion som jag bara vill sprida så mycket jag kan. Men vad var grunden till det? Vad var det som gjorde att du bestämde dig för att här måste jag göra, inte bara känna och tänka utan faktiskt göra någonting av? Ingen aning. Jag bara tänker att vi har en värld där vi har provat att vara hårda och sätta hårt mot hårt så här i ett par tusen år. Mm. Och det funkar inte. För mig så vill jag något annat. Och jag vet att det låter svinenaivt. Så här, nu ska vi kramas och nu ska vi vara snälla. Så här, men... Naivt? Jag tycker det låter fint. Eller hur? Jag men vadå, får du den reaktionen att säga, ja men... Nej, men jag hör mig själv och säga så här, kan vi inte bara vara snälla mot varandra istället att man låter lite som Bamse, men... Men han var inte så dum, han inte. Han är bäst. Ja, jag älskar Bamse. Ja, jag med. Hur går det till då? Vad är det du gör när du är ute på de här? Ja, dels sjunger jag förstås. Jag menar, det kommer bli massa opera och massa musik. Men sen också pratar vi som vi gör här, även om det är fler som sitter i publiken. Mm. Om vilken värld vi vill ha. För egentligen är det kanske ganska enkelt. Om vi tänker, vilken värld vill vi ha? Vad vill jag uppnå? Hur vill jag att det ska se ut? Och sen så börjar jag leva det. Mm. Men trillar du aldrig dit att du blir så förbannad och tar illa upp? Varje dag. Kallar någon för någonting som du inte borde ha gjort? Jag vet inte. Nej, men det är klart man gör hela tiden. Jag gör det hela tiden. Men jag har en ambition om att ta ett djupt andetag innan jag reagerar, om att säga förlåt när jag sagt fel. Ja. Om att, jag menar, en superhjälte som du och jag får väl också säga fel ibland. Tog du med mig där? Vad gulligt av dig. Ja, men det är det som är grejen. Alla är superhjälte. Jag är också superhjälte, men du och alla här inne och alla. Men jag menar, du om någon som har liksom sagt vad du tycker och tänker och varit rätt tydlig och liksom, du har ju också mötts av väldigt mycket, du har fått en del motstånd, du har fått en del hat. Hur hanterar du det? Alltså, i jämförelse med hur andra har och det andra får, så är jag väldigt, väldigt... Alltså, det är inte, förskonad. Ja, verkligen. Du vet ju själv hur det är, man stöter på massa saker. Men ändå, för någonstans är det så, du kan ju få kanske 10 kärleksfulla kommentarer och så får du en som är hatisk. Vilken är det du bär med i hjärtat? Nej, men det där får man ju öva på. Övar på att den sätter sig förstås. Mm. Och man minns de här formuleringarna och sånt. Men, men jag skulle säga att man får 100 kärleksfulla. Mm. Jag får det. Så detta handlar ju inte om mig, detta handlar om de som får 100 hatkommentarer och en kärlekskommentar. Det är de som ju finns... Många, många som upplever varje dag. Det är de vi gör det här för. Men tror du alltid på att amen, det finns en ljusare, snällare, mer kärleksfull framtid? Ja, det väljer jag att tro. Du var ändå tvungen att så här välja ja, det. Ja, nej, men ibland så är det ju, vissa dagar är tunga. Och vissa dagar tittar man ut i världen och tänker att det här är mörkt. Men jag måste orka och våga tro på det som är min idealvärld. En värld där vi bara är varma och milda, lite slakare tyglar gentemot honom. Där vi inte väljer att missförstå, utan när vi väljer att se att den andra personen kommer från en kontext och en situation där den agerar som den gör. Och då har jag lite större förståelse. Vad hoppas du på nu när du ska ut? Först var det 40 ställen. Ja, 40. Det är jättelångt. Hur länge håller ni på? Fram till mitten av april. Och då är det från ganska Kalix intensivt till, också. Ja, det är mer eller mindre. Inte varje dag, men nästan. Ja. Vad hoppas du på då? Jag hoppas att när människor går ut från den här föreställningen att de känner sig så peppade och så fulla av geist och njutning och skratt och tårar och energi att de känner så här, nu banne mig. Nu går jag ut
och vara med och bygga en ny värld. Nu går jag ut och går hem eller till min arbetsplats eller till min skola eller var jag än går och bara är lite mer kärleksfull och lite varmare och lite gladare. Ja. Det hoppas jag. Det hoppas jag också. Men jag tror på att man behöver påminna sig då och då, alltså ja, sig själv hela tiden. Att det, liksom, det finns inte en kur och sen är man klar, utan man måste påminna sig om det hela tiden. Så jag är glad att du kom hit och påminna oss. Tack snälla. Tack så jättemycket. Okej, premiär i Tumba 25. Så får man hålla utkik för föreställning i, där man själv bor.